tyrannisk magt. Og jeg er helt overens med dig, at jeg tykker sådan noget mænd til babyrytmik. Jeg tykker, det er frygteligt svært usexet. Altså, jeg kender, at det altså, jeg kender kanskje små pojker også behøver en mand at titte på. Kanskje dem ikke har brug for to mommer. Det er et ganske bestemt billede, man forsøger at leve op til, som jeg tykker er. Ja, men då är det väl det, falskheten i det, att man försöker leva upp i en bild. Ja. Men vad fan, om man bara gillar... Jag har inte varit då på någon afrodans med barn, men vad fan, jag kan tänka mig att det är... Fan, det är väl lite kul. Har du själv varit på något sånt? Är inte det kul? Jag tycker det är mycket mer elementärt. Man måste ha skoj. Man ska inte leva upp till något sorts bild, och man ska framför allt... Så skal man ikke afmontere sin maskulinitet for at låse som om man er en vældig fin pappa. Du har jobbet over hele verden, og du har jobbet med og gjort mange filmer. Ja. Har du nogen gang kendt på den klaustrofobien i hjemmelivet, som Knausgård kan skrive? Nej, det har jeg ikke. Det er klart, at når barnet er små, og der er vældig mygget babymos og bløger og sådan, det er ganske tråkigt at prate om det. Det er jätteskönt att vara tillsammans med barnen, men det blir lite men nej, jag har inte. Jag tycker det är en väldigt sån stor kärlek. Men jag tycker det är kanske det är ohört politiskt ukorrekt, men jag tycker kanske det är lite skillnad på män och kvinnor. Jag vet inte, jag kommer att bli. Jag vet inte vem som det är. Fan, menar du? Den kan du svara på, Knausgård, eller du kan svara på. Om det är någon skillnad. Nej. Jag märkte en gång att det var så. Nej, men då blev jag rädd. Jag har ju jobbat hela min dotters uppväxt och min mamma var hemma. Så vi bytte ju könsroller, kan man säga. Det var också ett intressant experiment att se vad som hände då med oss, så att säga. Ja, men jag tycker inte det är där skillnaden ligger. Mm. För jag har också jobbat alltid. Mm. Men jag tycker det är skillnaden vad slags förväntningar man har till hinanden. Mm. Och hur man ser på varandra. Jag tycker det är en sorts fel tradition i Skandinavien om att män måste bli liksom kvinnor. Och det tycker jag är supertråkigt. Mm. Känner du någon som har hävnat sig någon gång? Ja, alltså det är klart, alltså i det små plan, jag känner en som, hvis man var utro och sen höll hon upp med att stryka hans skjorta. Det tyckte jag var i och för sig var ett ganska roligt hem. Väldigt liten hem. Det är väldigt väldigt liten. Ja, men det är fortfarande lite elakt också.